Japp. Tree of Time i Ljusdal. Let's go. This is probably the third floor. I know this. Here it is. Du passar stoppknappen för i helvete. När fastnar han? Där står det inget mer. Och dörren också, sånt där han åker isär. Åka upp hyttan sen igen. Jag skulle veta hela turen. Om jag har tagit en hel tur så kliver jag upp hyttan. Jag har inte gjort det. Du har visst gjort. Nej. Bara 1-4. 1-4. 4-0 har jag tagit. Nej, men det stannar på 1. Det var inte hela vägen. Så. Jag hade inte lyssnat på maskin, men det var... Okej. Okay. 3 på 3 också. 3 på 3? 3. Ja. Nej, det var inte bra. Vänta med att trycka nu tills jag får ta en cab. Jag flyttar på dig. Finns inget dörrknapp? Nej. Det var där jag ville haft för att kunna lyssna på maskinen. 82 står det här. Gammal lapp, tror jag. There it goes and that's it.